Tagning 1 och action. Det är mig du ska filma, det är jag sitter ju här, vi sa ju det, vi ska göra en YouTube-kanal. Och du ska hjälpa mig, du ska filma. Jag kan ju inte filma den gröna grejen där borta, det funkar ju inte. Jaha, oj, sorry, jag är lite ny på det här. Men vadå, det var inte mitt fel eller? Jag gör mitt bästa ju. Det är väldigt lika. Båda väldigt stiliga tycker jag, så att det är väl inget att vara arg för. Jag kan inte göra mitt bästa, men jag har inte bästa utrustningen heller. Vadå betalt? Jag får ju inte betalt. Ja, okej, du har rätt. Vi har inte den bästa budgeten, vi har inte den bästa utrustningen. Men jag är charmig och det kommer funka, så det är okej. Så ska vi fortsätta eller? Kommer man hit, nu kör vi. Välkommen till Klonkens Värld. Hej och välkommen till Klonkens Värld. Jag heter Klonken och det här är min YouTube-kanal. Som ni märker så sitter jag under ett skrivbord. Varför gör jag det? Konstigt. Men det handlar för att jag tänker bäst och känner mig mest trygg under mitt skrivbord. Så jag tänkte att jag vill dela med mig av det. Så välkommen in under mitt skrivbord helt enkelt. Tanken med denna kanalen är att jag ska dela med mig av lite vardagliga händelser i mitt liv. Tankar, reflektioner. Framförallt socialt obehagliga ögonblick som inträffar i mitt liv. Och som lite efteråt kan tänka sig vara komiskt. Förhoppningsvis i alla fall. Och det kan ju bero på att jag är lite folkskygg. Människor. Men det är inte så illa. Det är mest för mina vänner. Jag vet, det är logiskt. Nej men du vet liksom när man går ut på gatan. Man ska till Ica och så ser man sin kompis och man gömmer sig bakom en vägg eller någonting. Lite så är jag. I alla fall. Min första video här på YouTube kommer att vara lite annorlunda jämfört med vad som kommer att följa senare. I dagens video så kommer jag kommentera mig själv när jag äter flingor i några minuter. Förhoppningsvis blir det roligt. Det är också lite för att testa videokvalitet och ljud. Vi får se, förhoppningsvis blir det kul. Och här har ni. Det ska bli gott med flingor. Tredje tagningen idag. Ja. Frukost är gott, kanske inte tredje gången dock. Vi får väl se. Nu när jag har det så är det dags för flingorna. Ica Basic. Visst har man god smak. Endast det bästa är gott nog. Ta en riktigt stor hand där. Ja, rejäl frukost. Det är ju trots allt den tredje frukosten för dagen i och med att du la kameran på fel håll när du försökte filma in den här scenen. Lite mjölk ovanpå det. Gott. Också väldigt lyxigt val av mjölk. Det billigaste i den lokala handeln. Vad är klockan? Måste titta. Okej, det har gått om tid. Bra. Ica drottningsylt. Endast det bästa är gott nog. De hade ju faktiskt Ica Basic-sylt. Men nej då. Här ville vi ha det lyxigt. Icas egna ska det vara. Det räcker nog. Bra scenärvaro. Det gäller att ha. Dags för första skeden. Det smakar gott. Precis som för 5 minuter sedan när jag åt flingor förra gången. Gott. Kom det lite i skägget där? Nej. Verkar det som det. Ja, det här är kul. En sked till. Jag har lite där på kinden. Nej. Jag kan inte ta bort det. Flingor. Vad är klockan nu då? Okej. Det har bara gått 2 minuter. Vad är det här riktigt? I alla fall. Gott. Ja. Nej, bara rätta till glasögonen. Ja, bra. Det hade lite på kinden där. Det hade blivit lite olämpligt att ha det på film kanske. Lite till där.
Bäst att rätta till det. Ta en sked till. Det är gott. Vad är klockan nu då? Det har gått 2,5 minut. Gud vad tiden går sakta. Det är ganska gott. Jag har mycket sylt i, men det smakar ju gott i alla fall. Undrar vad jag ska hitta på idag då? Ja, jag vet inte. Äta flingor om jag misslyckas med det här klippet i alla fall. Det har ju hänt nu 2 gånger i rad. Men det är lugnt. Frukost är det viktigaste målet på dagen. Till och med 3:e gången. Nom, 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 nom. Spillde jag knät nu? Okej, jag hoppas de inte såg det på filmen. Det gjorde de säkert inte. Täcka upp det genom att ta en sked till och se helt oberörd ut. Jag är inte alls berörd av det som ni kände. Hoppas de inte märker tröjan i bakgrunden. Jag glömde ju tyvärr bort det. Jag hoppas de inte märker det. Det är ju så att jag tyvärr inte lärt mig att hantera en torktumlare än. Jag säger ju till mina vänner att nej, jag gillar doften av nytvättat i min lägenhet, men i själva verket har det ju att göra med att jag ännu ej bemästrar konsten av att hantera en torktumlare, även om lukten av nytvättat är väldigt gott i lägenheten. Jag hoppas också att de inte märker att jag filmat den en annan dag. Att jag har en annan skjorta på mig och att jag är betydligt mer kortklippt då det här filmades för 2 veckor sedan. När jag tänkte att jag skulle fixa och få upp det här klippet. Men det blir ju inte så. Vad är klockan nu då? Fortfarande flera minuter kvar. Tar aldrig slut. Det är gott med flingor. Det är mums. En sked till. Det är så rinnigt. Man får det på sig. Det är nackdelen med så kallat skägg. Det kommer på hakan och det blir smått jobbigt. Men det smakar gott. Vad händer där? Hoppar vi? Så det. Locket öppnar sig på Ica Basic-kartongen. Ja. Det är något fuffens här. Ät det sista nu. Vad gott. Duktig påg. Bra jobbat. Bra. Klassisk komedi. Rakt vid frukostbordet. Underbart. Fantastiskt. Förhoppningsvis i alla fall. Jag tyckte det var underhållande. Men jag kan ju vara lite partisk också då att jag har deltagit till viss del i görandet av det där klippet. Tro det eller ej, men jag var faktiskt så medverkande lite här och där. Det var allt för mig för idag. Hoppas att ni tyckte det var roligt. Om ni gillar det ni såg, följ gärna kanalen. Inget krav, tycker det är kul, gör det. Tycker det var dåligt. Sprid ordet hur dåligt det är. All publicitet är bara publicitet, liksom. Ha det så bra. Vi syns förhoppningsvis nästa vecka. Om jag är så duktig så jag kan göra ett klipp till dess. Ha det bra. Hej då. Puss och kram.